Det är ett lite mindre derby än vad det brukar vara på Råsunda då, men det är en match som egentligen vilken annan match som helst. Ja, att möta Brommapojkarna ger inte Hammarby-spelarna riktigt samma derbykänsla som matcherna mot Djurgården och AIK. Men för målvakten Kristoffer Björklund är det ändå lite speciellt att möta sin gamla klubb. Visst, det är väl bra att kunna veta lite vad deras anfallsspelare skjuter ibland. Det kan man väl ha nytta av, men det är ingen sån här otrolig fördel, det tror jag. Tycker jag, och jag tror inte det heller. Är du överraskad över hur BP har gått under säsongen hittills? Nej, jag vet att BP är ett bra lag och de har ju verkligen fått utdelning på dem, eller fått väldigt mycket poäng på det spelet de har. Så jag är inte överraskad, utan jag tycker det är egentligen roligt att det har gått så bra. Brommapojkarna ligger inför matchen 10 i tabellen, 4 poäng före Hammarby, men förlorade sin senaste match i Allsvenskan. Hammarby däremot kommer starkt efter att ha tagit första segern på 4 matcher. Jag tror det är viktigt att vi bibehåller den här kämpaglöden och intensiteten i försvarsspelet även mot BP. Så jag tror det är det vi verkligen ska ha med oss i bagaget.